Då skulle jag vilja tala om vattnets roll i naturen. Det är nämligen så att vattnet behövs för att transportera ämnen i våra kroppar. Liksom växterna behöver detta också för att transportera näringsämnen i sina strån och blad och så vidare. Och den här rollen som vatten har innebär att den finns, vattenmolekylen har en särskild förmåga att gå i lösning med andra och binda då till olika ämnen till sig. Och det här är viktigt att hålla i huvudet när vi går in och tittar sedan på dricksvatten och hur vattenkvalitet förändras och så vidare. Mm. Okej, okay. Bra, då förstår vi det. Så var kommer Vätterns vatten ifrån? Vad är sitt primära? Jag förstår att det regnar. Det regnar på Vätterns, ja. Precis som på alla andra sjöytor. Ja. Men det avdunstar också från Vätterns yta, precis som också ur andra. Men det finns också ett tillrinningsområde till Vättern som tar emot mycket nederbörd. Mm. Och den här tillrinningsområdet, det vatten som faller i tillrinningsområdet infiltreras dels i området som sådant, och en del av detta infiltrerade vatten det tas upp av växterna och då återgår det till atmosfären och avdunstar via växternas andning. Om vi pratar om tillrinningen, vilken procent av den totala tillförsel utgör tillrinning, grundvattnet? Men Vättern är det så speciellt. Det är en grundvattenmatad sjö. Vilket innebär? Att man har, när det regnar eller snösmältning på tillrinningsområdet, så tar det vattnet som finns i tillrinningsområdet alldeles i ytan, det avdunstar. Det som kommer näst efter i ytan, det vattnet infiltreras och blir det som man kallar det korta grundvattnet. Det korta grundvattnet är det som cirkulerar på ungefär 1 à 2 år. Och sen finns det dessutom ännu djupare grundvatten, alltså som sjunker ner. Alltså det här infiltrerande vattnet sjunker ännu djupare ner. Och då så handlar det om det långa grundvattnet som förnyas ungefär vart 20-30 år. Mm. Okej, om vi pratar om det här grundvattnet som sjunker ner och kommer in, rinner in i Vättern. Ja. För den med sig skit från ytan eller rensas det av marken? Nej, det är så att det rensas i marken. Av allting? Utav det som vi brukar kalla organiska föroreningar. Mm. Men sen kan det också, som jag nämnde om, att vattenmolekylen även går ju i lösning med oorganiska molekyler också. Och då kan det också bli föreningar som följer med då vattenflödet. Så vi kan säga att vatten som landar på marken en bit, hur långt ifrån Vättern behöver den så att säga, falla för att den ska komma in? Det handlar om topografin, alltså hur landskapet är format. Men i Vätterns fall så handlar det om 10-15 mil i snitt. Det finns lite olika beroende på hur höga berg till exempel, hur åsarna och liknande är lokaliserade utmed Vättern. Ja. Så vi kan säga att Vättern får sin tillförsel dels från direkt nederbörd. Riktigt. Och sedan från tillrinning, antingen ytlig eller djupare som tar lite längre tid. Utav det vatten som har fallit då, i form av nederbörd eller snösmältning som är infiltrerat. Ja. Men det här måste göra Vättern till lite speciellt då? Ja, i högsta grad. Ja. Dessutom är... Kan du förklara lite? Ja, en annan faktor som man måste också ha i minnet, det är att Vättern är en gravsänka. Den har bildats i en jordbävning antagligen för 600 miljoner år sedan. Före dinosaurierna? Före dinosaurierna till och med. Och det innebär att själva sjön är i förhållande till sin yta ovanligt vattenrik volymmässigt alltså, och sedan är det också sjön är lika djup som i meter som den är lång i kilometer, och det finns lite olika siffror om detta, men det handlar om 123 upp till 128 meter djup där det är som djupaste hålor. Men de här hålorna, de är egentligen, vad jag har förstått, så är de ännu djupare egentligen, men de har suttas igen.
Det har det finns en riktigt det finns en silt eller en grus ett gruslager mellan botten sjöbotten och sedan det fasta berget. Ja. Så att om vi går tillbaka 1000 år vad hade varit 128 meter då också eller pratar antagligen var det lite mindre faktiskt så att det sker ju en påfyllnad utav sediment kan man säga. Ja. Som naturligt då alltså som är följer med tillrinning och som sedan då sedimenterar på botten alltså. Så att det är som någon stackars resenär tappade över sidan av sin roddbåt på 1100-talet. Den ligger djupt ner i sedimentet. Det skulle man kunna säga rent teoretiskt. Rent teoretiskt, ja. Okay. Skulle man det. Ja, bra. Ja. Ja, vi behöver inte spekulera. Nej, så, det finns några roddbåtar där. Vi... Okej. Okay. Men om vi går tillbaka till det här med Vättern. Det sägs att det är en speciell typ av sjö. Ja. Utveckla det lite mer. Jo, det speciella är ju då att stort sett merparten av all infiltration har också en rening när den filtreras igenom både jordlager och berglager som formar de här sidorna i den här gravsänkan till att sedan då falla ut i sjön. Och då har de alltså filtrerats miltals både i horisontalplanet men även då i vertikalplanet en 50-100 meter och på det sättet då skapat ett enastående fint och klart dricksvatten. Ja. Så vad är det som skiljer Vättern från Vänern då som är också en stor sjö? Det är en stor sjö också men Vänern har ett annat tillrinningssystem. Den har de här stora älvarna bland annat, Klarälven. Och då innebär det att man får alltså en vattenpåfyllnad som är ända uppifrån norska gränsen eller till och med från Norge. Och inget ont att sagt av norrmän, men i alla fall, då får man in mycket mer av humöst material, mycket mer av organiskt material som inte filtrerar utan det kommer med ytvattnet och fälls ut, eller faller ut i vattenkroppen, vattenmängden. Mm. Norsk humös i Vänern alltså. Ja, inte bara norsk utan även svensk då, från Värmland och från Dalsland. Ja. Okej, men då har vi Vättern som en... Förklarar det klarheten i Vätterns vatten? Det kan man säga. Så det bara för att man tittar i Vättern och ser botten 6 meter ner, det innebär inte att den är ren. Man kan inte ut ren. Det finns ju substanser som inte man kan se ner. Ja, precis. Okej, bra. Det är ganska många som är beroende av Vätterns vatten dagligen. Ja, hur många personer tror vi det? Ja, man brukar räkna med att en 240 000 vattenkonsumenter får dagligen sitt vatten ifrån Vättern. Är det bara kommuner runt omkring sjön? Då? Det är i stort sett bara de, ja. Det är det, ja. Men det är ganska många människor trots allt som är beroende av Vättern. Det är det, ja. Och det pågår en diskussion om att flera ska ta... Ja, just det stämmer. Det stämmer. Och det är framförallt kommunerna på Närkeslätten med Örebro i spetsen och en 5-7 stycken, det har varit lite olika bud som är i anslutning till det här projektet att dra en tunnel ifrån norra spetsen på Vättern upp till Närkeslätten. Och sen där pumpas eller med självfall distribueras ut till de här berörda eller de här ansökande kommunerna. Ja. Men klarar Vättern ett sånt uttag lika mycket? Ja, det är en bra fråga. Därför att man kan inte sådär som man, om vi nu tar det återigen Vänern då, det kan man lätt slå upp i flödesstatistik hur mycket varje stor älv har levererat till till Vänern. Mm. Men för Vättern finns det bara 2 stycken små, förhållandevis små tillflöden. Forsviksån och Huskvarnaån. Allt det övriga är då grundvatten bildat. Mm. Och den där bildningen, den är inte så lätt att hålla koll på samma sätt. Men man kan jämföra då hur mycket vatten som avrinner och samtidigt så kan man subtrahera det från det vatten som han vet har fallit på ytan
i form av nederbörd och sedan avdunstat. Mm. Men då kan jag säga att Vättern är ju i princip ett stillastående vatten. I hög grad, ja. Men det finns ju strömmar och sånt. Ja, vattnet rör sig inte så jättemycket. Nej, och det finns ju en stor avrinnande flöde via Motala ström. Ja. Och där är det väl det som man mäter, hur mycket vatten som avges ifrån detta stora vattenmagasin. Ja. Som... Så främmande kemikalier liknande som hittar in till Vättern, de är där hur länge då? Ja, det har att göra med då hur lång vattenomsättningstiden är i Vättern. Och där har också Vättern intar också en extrem position. Man brukar säga mellan 57 och 60 år från att en vattenmolekyl faller på ytan tills den avrinner via antingen avdunstning eller via Motala ström. Mm, man talar om utspädningseffekten. Ja. Att det är okej att hälla ut det här i sjön för det är så stor utspädning. Ja, om det är okej eller inte vill jag inte gå in på just nu. Nej. Men det handlar om att kunna mäta och detektera de här nivåerna. Ja. Och ska man hålla koll på utspädningseffekten så måste man vara... Har de laborativa metoderna och de analysmetoderna som behövs för att kunna detektera de här ämnena som man då säger är så få eller så i så låga koncentrationer att man inte behöver beakta dem. Jag tycker det är principiellt fel att inte göra det. Jag tycker att man måste ha koll på alla de ämnen som man har laborativa analysmetoder för att göra det. Och följa upp dem hur de förändras då i den stora vattenkroppen. För de som släpper ut i Vättern, de menar på att det är bara en lokal effekt. Ja. Det är 1 kilometer, 2 kilometer, ja. Och Vättern är så stor så att i det stora hela så spelar det ingen roll. Nej. Stämmer det? Nej, det gör det ju inte, för att jag menar, tittar vi framåt den där kilometern, den kanske flödet eller förändringen då ifrån utsläppspunkten till att den håller ut, att den blir uppblandad i vattenkroppen, kanske handlar om 1 à 2 kilometer. Kanske också handlar om bara kanske 1,5 eller 2 år. Medan när vi ska beakta hela spädningseffekten måste vi ta med hela omsättningstiden, nämligen 57 till 60 år. Och den delen är ofta försummad att beakta, den långa omsättningstiden. Men är det inte också så att om vattnet ligger stilla att vissa ämnen faller ur? Nej, det beror ju på om de är bundna till sediment eller sedimenterande delar. Då, ja. då sker ju det. Ja. Men annars är de ju lösta i vattnet. De är lösta. Ja, så det är Okej. Bra. Vad hade vi mer här nu? Ja, sen hade vi vad vi skulle... särart har vi tagit nu också. Mm. Sen tog vi upp det med lösningsmedlet. Ja, det var också särarten. Mm. Den hade vi. Sen har vi till framtiden här. Ja, okej. Okay. Men vi naggar lite grann på framtiden här med det här tänkta tilläggsuttaget av några kommuner. Ja. Örebro, kanske Västerås, vad vet jag. Ja. Det låter extremt. Men man säger att det avdunsar 700 kubik i minuten eller någonting. Mm. En varm sommardag. Ja. Ja. Som tur är så har vi inte så många av dem. Så det spelar inte så brukar ibland säga att det är ett slagregn som... Ja. Försvinner uppåt. Ja, precis. Ja. Men innebär det här att nivån kommer att sjunka? Vi som bor in till Vättern kommer att behöva så att säga, gå ut ännu längre ut för att få knäna våta? Det gör det ju egentligen givet då allt i övrigt oförändrat. Alltså alla tappningsställare, alla utsläpp eller alla avrinnande flöden för inte förändras. Så skapar man ju nu ytterligare ett nytt avrinnande flöde, nämligen dricksvattenförsörjningen för de här ytterligare 200 000 hushållen. Eller individerna, ursäkta. Mm. Men jag förstår inte här. För om sjön ligger i balans idag, plus minus en halv meter, någonting sådär. Mm. Ja. Om vi plötsligt dubblerar uttaget, då tippar balansen så att det är ett nettoutflöde. Jo. Men vi kan inte öka tillflödet, eller? Jo, det kunde man ju göra om man visste att man hade, som ungefär återigen i Vänern då, där man kan då dämma de tillflödande stora älvarna. Men det kan man kan ju dämma i de här förhållandevis små, Husqvarnaån
och Forsviksån. Ja. Men det är inte tillräckligt för att ha koll på hela den här stora vattenvolymen. För där är den stora regulatorn, det är tillflödet via det långa och det korta grundvattnet som vi talade om inledningsvis. Så vad är anledningen till att andra kommuner nu vill ta del av det här rena fina vattenvatten? Det är helt enkelt att få ett extremt bra råvatten till sina vattenverk. Men, då slipper man att lägga ner mycket kostnader på att just rena och stabilisera och innan man distribuerar det på dricksvattennätet. Det är inte ganska dyrt att bygga en tunnel från Vättern till Örebro. Ja, det kan man ju tycka, men är man 200 000 som ska dela på notan så blir det kanske inte så dyrt om vi tittar på kanske 20-30 år framöver. Ja. Men det kan ju också vara så att det visar sig att man tar ut för mycket och det blir konkurrens om vattnet. Och det kanske blir fler kommuner som knackar på och vill dela på den här resursen. Mm. Och du nämnde själv Västerås och sen kan man tänka i sin förlängning också storstadsområdet Stockholm. Ja. Och då blir det på en annan plan då. Då måste man börja att fördela så att inte man överskrider den uthålliga gränsen för tillgången, nämligen det inflödande vattnet. Och för Vätterns del är det då återigen grundvattnet och det korta och det långa grundvattnet som är den viktigaste inflödesfaktorn. Ja, så. Om vi pratar om framtiden, då finns det många olika profeter här. Vad är du själv i den här klimatdiskussionen? Du är ju vetenskapsman, du borde rimligtvis kunna ge oss ett lite mer förtroligt besked om vad vi har att vänta oss eller vad våra barn och barnbarn har att vänta sig. Det här med att föreskriva klimatförändringar är nog ett av de mera svårartade problemställningarna. För det är så många faktorer som inverkar på det slutresultat man ska avläsa. Nämligen om det blir en förändring av medeltemperaturen till exempel, den månatliga eller den årliga. Om det ska bli förändringar i nederbörden och hur vilka områden som drabbas och inte, eller vilka områden som får ökad medelnederbörd eller inte. Och det gör då att när man ska sätta sig och göra sådana här förutsägelser och prognoser så skulle jag vilja säga att det är ett typiskt tvärvetenskapligt problemområde. Det är många specialiteter som måste komma in. Och så görs också i de arbeten som bland annat i SMHI är den svenska representant eller fokuspunkten i det här stora globala arbetet med att förutse och förutsäga hur klimatet kommer förändras under återstoden av 2010. Ja. Men om man tar olika scenarier då, att vi säger att medeltemperaturen ökar med x procent. Mm. Då kan vi säga att då får vi varmare klimat. Ja. Det är bättre att säga att medeltemperaturen ökar med x grader. Ja. För då har man jämförbarhet. Okej, men vi säger att det ökar med x grader. Ja. Vad innebär det rent konkret? Och det misstänker jag inte i någon gissningslek heller. Utan man borde kunna veta ganska väl. Kommer Nordpolen att smälta och kommer vattennivån att stiga? Till att börja med, det enklaste kan man säga då, det som är mer rakt på och lätt att konstatera, det är ökad avdunstning. Och får vi då en ökad värme så innebär det att luften och atmosfären kan bära större fuktighet. Vilket i sin tur innebär att då kan den också avge större nederbörd. Och sen är då frågan om, är det nederbörden som regn, som hagel eller snö eller vad det är. Och då är frågan därefter vilka områden, vilka vindar, vilka höjder kommer att påverka då nederbörden så att vi får. För då börjar vi komma in på de mer praktiska, de mer direktverkande effekterna. Det gäller lantbruket, det gäller våra uppvärmningsanordningar som vi har i våra städer och i våra bostäder.
Men är det här ingenting som händer nästa vecka? Det är det inte. Förändringarna sker väldigt långsamt. Hinner vi inte anpassa oss till en varmare klimat? Det kan... Men på samma sätt som vi anpassar oss efter istiden? Ja, det kan man ju det kan man ju säkert tycka. För jag menar, vi har ju haft en klimatförändring ända sedan, som du säger, sedan istiden. Och den har ju gått i ökad värmeriktning. Men då är frågan om, när vi tittar nu med på de prognoser som ligger, kommer det innebära att vissa områden blir torrområden får ett torrklimat, medan andra områden som tidigare hade förhållandevis medeltorra eller medelhumida klimat, att de kommer att få bli regnrika områden. Och då är prognosen, eller det som man för närvarande förutspår, är att Vättern, väster om Vättern, kommer att bli ökad nederbörd, bland annat med västvindarna och ökad temperatur, så kan de bära mer nederbörd. Och sedan när de träffar land, alltså de kommer från Atlanten och sedan lyfts till så kallad orografisk nederbörd, så kommer det att bli ett våtare klimat. Så det innebär, kan jag säga, ett större tillrinning i Vättern då? Så är det. Om vi nu ska... Räknar man med det här när Örebro kommer springande och vill ha mer vatten? Ja, det vet jag inte, men de borde göra det, tycker jag. För att sen har du den andra sidan, och det är öster om Vättern. Ja. Det är precis tvärtom. Mm. Det blir det torrare och följaktligen ett mindre nederbörd. Och sen är den svåra frågan sen, kommer de ta ut varandra, eller blir det ett plus eller minus för just vattenfaktorn? Ja. Men står vi inför ett klimatkatastrof, så som många förespråkar? Ja, det beror sig på hur man ser bildningen av, eller påverkan via på växthusgaserna, som jag menar. Mm. Och för det är där som humanpåverkan är som tydligast, enligt mitt förmenande. Mm. Och är det så att vi tycker att förändringarna är för snabba eller för oönskade. Det kan gälla Antarktis, som du var inne på, och att tundrans kärle smält eller upphör. Ja. Och då blir det effekter som kanske påverkar andra faktorer på ett sätt som inte är önskvärt. Ja. Men och då ska man, menar jag, ge sig på också och titta på om vi kan minska växthusgasbildningen eller växthusgastillgången och på det sättet få en bättre klimat. Bara för att vara tydlig här, när du säger växthusgas, koldioxid? Det är en av dem, ja. Och? Nej, jag har inte dem i huvudet just nu. Nej. Jag måste ta fram papper. Okej, men alla skriker koldioxid, utsläpps. Ja. Men faktum är att på dinosauriernas tid, då var koldioxidhalten tydligt större. Ja. Jag har fått det här från trovärdig källa, nämligen vår skeppare här. Ja. Stämmer det? Det gjorde det på det sättet att från början så fanns det inte så mycket syre här. Nej. Utan sen har det ju skapats mer och mer syre, bland annat via djur och växtlivet. Ja. Men för att det inte vara alltför lätt, ser ni, om koldioxiden i halten i luften ökar, då kan vi se fram emot dinosauriernas återtåg? Det kunde man tänka sig, men jag tror inte det är särskilt troligt. Det finns säkert andra arter som kommer. Men vad tror du själv? För att våra mätinstrument blir förfinare och förfinare hela tiden. Är inte här att vi upptäcker saker och ting nu som ändå har funnits sedan tidigare och reagerar negativt på det? Jo, det kan man säga. Men vi har också haft klimatförändringar som har varit, vad ska vi säga, inte så stora innan det fanns till exempel fossilbränning, fossilbränslehantering. Och man brukar säga att under 1500- och 1600-talet hade vi en liten istid som minskade då medeltemperaturen. Och där finns absolut inte någon koppling till humant användning av fossilbränsle. Medan då från 1850-talet och framåt så har fossilanvändningen med kol, med olja och så vidare blivit markant mycket större. Och det innebär då att det här
skiktet kring jordens blir förändrat. Det egentligen, för om den tiden vi pratade om, hundratals miljoner år sedan, då var ett vulkaniska aktiviteten på jordklotet oerhört mycket mer än vad det är idag. Det var det också. Och det spydde enorma mängder stoft. Ja. Titta på vad som hände på Island för några år sedan här. Ja, men det har vi inte idag. Jo, då, det har vi. Inte i den huset. Ja, det är ju det att vår del av världen är inte så vulkaniskt aktiv som i andra delar. Men, nej, men från Island man fick ändå det här stoftmålet. Ja, det är riktigt. Ja, då. Jajamän. Jo då. Och jag tror att det är inte sista gången vi får de här stoftmålen, antingen det från Island eller från Sydostasien. Men du tycker inte att vi sitter på en analkande klimatkatastrof där det kommer bli fruktansvärda vintrar eller fruktansvärd torka? Nej, det finns alltså tecken på rörelse åt båda håll, och då tänker jag på Himalaya till exempel. Men har det inte alltid varit så att klimatet är lite framåt? Jorden wobblar på sin axis och det kommer närmare längre från solen. Precis. Och vad det beror på sedan, det kan vi ha olika kanske meningar om. Men det som jag antydde då med den här lilla istiden var att det skulle vara mer ett naturfenomen än ett humanpåverkande fenomen. Och tittar vi då på vår tid nu och tittar på till exempel glaciärtillväxten och även glaciärreduktionen, så är det så att i östra delen av Himalaya så minskar glaciärerna medan i västra ökar de. Och det kan man då undra varför det är på det sättet. Och man kan titta också på Antarktis, där alltså isberg och de stora flytande isarna minskar. Det är ganska lätt att visa på via satellitbilder. Men i Antarktis hittar vi inte alls den stora förändringen. Okej, så det finns ett antal fenomen vi inte har svaret. Ja, det vill jag mena. Det kräver ytterligare studier för att få detta. Och inte minst, jorden är ju till 70% havsyta och sjöyta. Och det är de här stora ytorna som vi kanske borde titta ännu mer på än vad vi har tittat på. Företrädesvis har vi tittat på landområdena, menar jag. Ja, vi pratade om vad som händer när och om vi får en varmare klimat. För du visade mig en graf om hur klimatet har sakta men säkert blivit varmare i snitt. Det är en klart ökande trend. Så är det. Och här visar vi då den här klimatet. Om vi följer den så här, det blir varmare, alltså mer fukt i luften för att det är varmare. Mer nederbörd. Vad händer med lilla Vättern egentligen på det här? Ja, den påverkas ju genom ökad avdunstning av värmen bland annat. Och det innebär också att den nederbörd som fallit i tillrinningsområdet också ökar i avdunstning. Alltså blir det mindre kvar för att infiltrera som kort och långt grundvatten. Tillflödet minskar alltså. Och sen är den andra frågan hur växtligheten kommer att reagera. Och är det så att vi tittar på den västra delen av tillrinningsområdet, så menar man att där kommer nederbörden att öka generellt. Och där kommer innebära då att man kommer att ha tätare skogar, mer av en odling. Och det innebär också då en högre upptag av den nederbörd som faller. Men kanske inte fullt till 100% att allt den upptas av växtligheten, utan det blir en större del som infiltrerar i den delen av tillrinningsområdet. Medan på östsidan då, där temperaturen ökar, där kommer det bli ännu mindre att infiltrera. Och det kommer alltså avdunstningen att bli starkare än på västsidan. Och det där är en fråga som man kan ha uppfattningar om. Kan man till exempel konstbevattna åkermarken istället och på det sättet kompensera för den här ökade avdunstningen? Eller kan det vara så att man kan byta grödor som bättre tål torra klimat
och på det sättet också kompensera sig för förändringarna. Vilken roll spelar teknologin i alltihopa det här? Vi pratar om problemet med utifrån perspektivet med dagens teknologi. Men säg till exempel att man löser problemet med avsaltning i havsvatten. Mm. Och kan dra en pipeline ner till Östersjön och förse vilken stad i Sverige som helst med rent vatten. Ställer inte det hela det här på sitt huvud, då behöver vi inte ha vattenvatten längre. Det kan man säga. Det kan man säga. Förutsatt nu att vi också har råd att då behandla havsvattnet på det sätt som du antyder. Alltså att vi avsaltar och också att vi då filtrerar vattnet antingen via osmosprocesser eller också att vi får ha avdunstningsprocesser, alltså med alltså vi hettar upp och sedan så avkyler vi då, och då får vi i princip ett helt rent vatten, alltså ett destillerat vatten. Så att istället för att vi har oljeraffinaderier så kanske vi har vatten. Det kan bli så. Ja. För vi har ju redan börjat med Gotland. Där, ja, där behandlas dricksvattnet nu. Det tas dricksvattnet ifrån Östersjön. Och sedan behandlas då så att det avsaltas och innan det skickas ut på konsumentnätet. Ja. Och likadant på Öland, på Möckleby kommun. Ja. Där är det samma sak. Så det finns en förebild för den här lösningen? Det finns redan det. Och så varför kör man inte 100% på det spåret? Fortfarande tror jag man kan säga så här att det är nytt och det är oprövat på våra breddgrader. Och det finns alltid liksom en initial motstånd eller en avvaktande hållning. För teknologin som sådan är inte ny. Den har funnits i Kalifornien i många årtionden. Likadant i arabländerna på arabiska halvön är också i många årtionden. Så att det är ingen oprövad teknologi. Det är för dyrt, helt enkelt. Eller? Det är ju så. Vi har gratis vatten i vatten. Ja, jag menar det. Det finns där. Det kanske är den starkaste motståndsfaktorn. Ja. Så vi kommer att fortsätta att tömma det här gratisvattnet och sen när det är slut då börjar vi titta på nya lösningar. Ja, det kunde bli så. Men jag tror för innan det händer så tror jag nog att det finns de som kommer att reagera att vi kan inte uttömma våra vattenresurser. Men det kanske blir en riktigt lång framtid så att vi får börja återvinna vatten. Tycker du som man ska vara pessimistisk eller optimistisk? Nej, jag tycker man ska vara optimistisk. Jag tycker optimistisk att vi har klarat sådana här kriser för. Mm. Jag tycker också att vi har kanske de största förutsättningarna teknologiskt och organisatoriskt, finansiellt klara att ställa om och också förse oss med bättre vattenhantering. Och då är det inte bara förse oss med vattenmängden som vi behöver för våra hushåll, utan kanske också börja fundera över att den vatten vi använder idag, att det ska differentieras, att vi ska ha den högsta kvaliteten vatten för dricksvatten, ändamål och matlagning. Medan de andra fraktionerna, gråvatten som man brukar säga, ska kunna använda till exempel att flusha toaletter eller på något annat sätt bevattna med till exempel. Så billig vatten till tvätt och så vidare och sen prima vatten till dricksvatten. Så kan det en slags rationering också. Ja, det blir det. Och då, så kan det också bli då ett sätt att lösa problemet. Och sen ska man ju ständigt vara medveten om recirkulation. Spela med på naturens villkor att vattenfaktorn faktiskt rör sig i kretslopp. Mm. Men nu när vi har plötsligt blivit uppmärksammad om detta, jag säger plötsligt i historiskt perspektiv, bara senaste 5 åren egentligen. Ja. Innebär inte det egentligen att det är sannolikt att vi finner en lösning på det här, eller vi anpassar oss på ett snabbare sätt till de kommande problemen nu när vi varsar dem? Ja. Och det finns ju en ekonomi i att ta fram lösningar. Ja. Och som jag nämnde, det finns teknologi redan prövad och implementerad som i de här semiarida områdena och arida områdena. Sen är det då frågan hur man kan implementera det i den
struktur vi har idag. Om man måste lägga på ytterligare ett, till exempel distributionsnät, som ska vara då det här högkvalitativa dricksvatten till exempel. Eller om det ska ske via ja, flaskor eller tankar eller någon annan, något annat sätt. Det kan jag inte sitta här och säga. Men det finns alltså alternativa lösningar som man skulle kunna pröva. Först i liten skala förstås och sedan då om det funkar. Så, ja. Ja. Men den här problematiken, är inte det fantastiskt tillfälle för typisk svensk ingenjörskap och uppfinningsrikedom för den kommande generationen att engagera sig, för resten av världen kommer att behöva den här teknologin. Absolut, vore det det. Det vore absolut så. Och vi har ju som sagt sett oss själva som ett vattenrikt land, och då borde vi väl också vara de som kan rådgiva och utveckla metoder för att spara och också använda den vattenresursen som vi har på ett så smart sätt och så hållbart sätt som vi kan. Ja. Men för att gå tillbaka till början där, så det finns många olika profeter i det här landet. Om du nu pratar med en klass, lågstadiet, mellanstadiet, och du får någon elev som är verkligen intresserad av det här, känner att det här berör honom. Vilket råd skulle du ge honom för att få så olika inputs från olika håll? Det är lätt att bli förvirrad. Och så kanske man hamnar hos påven så småningom. För att undvika den situationen och kunna sova gott om natten, hur ska man bete sig? Vad ska man lyssna på? Lyssna på dem som har en faktabakgrund, inte bara en påstående bakgrund. För att är det så att man faller i för de påstående bakgrunderna, så är det lätt att man hamnar i svåra diskussioner om vad som är förändring, vad som inte är förändring. Medan om man tittar på de som har faktagrunden, så kan de säga, som du var inne på också, x procent si, y procent så i den här faktorn och den här faktorn. Och då har vi en grund för att tala om hur allvarligt och hur viktigt det här problemet är för att ska åtgärdas. Sen kan man diskutera också orsakerna till, och då är jag inne på växthusgaserna. Och där finns också en stor och svår problematik att se hur de här växthusgasbildningarna går till. Och det finns de som menar då att de ökar väldigt snabbt just nu. Och därför så måste det till åtgärder. Det finns andra som säger att det är inte så snabbt, utan man kan vara lite mer kanske tillbakalutad. Men där står ord mot ord, och där måste man då gå till, menar jag, till den faktuella grunden. Men som en 15-åring måste det vara oerhört svårt att kunna titta på en löpsedel på tidningen och förstå att det där är ingenting som... Det är inte hundraprocentigt, det är ett påstående eller en åsikt, det bygger inte på fakta. Nej, men hur kan man genomskåda det här? Ja, då ska man inte läsa tidningar om man ska sätta sig in i den här problematiken. För en tidningsartikel i all ära, den har ju ett nyhetsvärde och vill titta på vill förmedla vad som man kanske har kommit på. Men vill man sätta sig in i problematiken, så finns det ju väldigt bra böcker att läsa. Men är det inte tack vare medias uppmärksamhet så att man har fått igång hela den här diskussionen om forskningen och initiativ och energi runt att finna en lösning? Ja, det är ju både och, vill jag säga. För att det finns ju ett stort forskarnätverk, klimatforskarnätverk, som numera är stort sett globalt täckande. Och det nätverket har ju varit de som har bland annat varit aktiva och stöttat den politiska processen med de här internationella klimatkonferenserna. Sen kan man diskutera hur väl de fungerar och hur väl de arbetar, men där finns en forskarfaktuell bas för den politiska processen. Men är det inte också så att politikerna påverkas ju av media i allra högsta grad? Jo. Anslår pengar för forskning, så att det är lättare att få forskningspengar på miljöfrågor än vad det är för trafiksäkerhet eller någonting sådant. Så enkelt är det kanske inte, att det är lättare, men att man kanske också får en större vikt på frågan när man får en medial
uppbackning också. Mm. Men när det gäller sen att finna lösningar eller prioritera åtgärder för att lösa den, då kanske man måste sätta sig in i problematiken lite djupare och veta vilka processer som vi talar om och hur man ska kunna påverka dem kortsiktigt, långsiktigt och på vilka vägar. Mm, jag förstår. Okay. Men summa summarum av det hela, så är inte du alltför pessimistisk när det gäller Vätterns framtid? Nej, jag är inte det, för att jag har också ett stort historiskt intresse och vet att människan har klarat andra utmaningar som är, har varit svåra och stora, mm, och också gjort det på ett bra sätt. Du tror vi klarar den här också? Jag tror också det.